ska läsa en bok som heter Hedda har affär. Och ja. Hedda har en egen kassaapparat. Hon gillar att trycka på knapparna så att det plingar. Pengarna nästan flyger ut lådan när den far ut. Tjong. Knack, knack på dörren. Här kommer Ville. Vad får du lov att vara? Frågar Hedda. Ville vet inte riktigt. Det finns så många saker han behöver i Heddas affär. En ny grävskopa, ett kilo röda klubbor eller kanske bara 10 chokladkakor och ett hockeyspel. Är råttorna sega idag? Frågar Ville. Japp, säger Hedda. Färska och fina. Direkt från råttfabriken. Vi fick in en leverans i morse. Jag hämtar lådan på lagret. Längst bak i butiken finns lagret. Lådan med färska sega råttor. Står högst upp på hyllan. Hedda lyfter ner lådan med sin eltruck. Den får hon köra. För hon har tagit tryckkort. Vant drar hon upp truckens arbetsläge. Hon sätter tummarna på det svarta fartstreglagen och vickar dem uppåt. Nu rör sig trucken långsamt framåt. När den är alldeles in till lagerhyllan stannar hon trucken. Hon drar in lyftspaken så att de långa gafflarna åker upp i segerrottlådan. Sådär ja, nu är det bara att köra fram trucken så att gafflarna hamnar under pallen. Som lådan står på. Hedda backar trucken och pallar med segerrottan och följer också bort från hyllan. Segerrottlådan är tung som sten. Hedda kan dra in den i butiken med handtryck. Hon puttar in gafflarna under pallen och pumpar upp den med lyfthandtagen. Nu följer hela lådan med. Jaha, och här var är råttorna då, frågar Ville. Vänta får du se, säger Hedda. Ett snabbt snitt med skalpellen genom den bredda tejpen. Locket öppnas, där simmar det som packar sillar. 100 miljoner små råttor. Hedda ställer en påse på vågen och börjar ösa upp råttorna. 1, 2, 3 skopor. Hedda har skrivit in alla varor och precis i datorn på kontoret. Från det skickas information till vågen och kassaapparaten. När Hedda trycker på segerrottknappen kommer etiketten ut med rätt pris. Innehållsförteckning och bäst före datum. 187 kronor bara. Jättebilligt, tycker Hedda. Så många kan jag inte köpa, och protesterar Ville. Då måste jag tjäna mer pengar först. Du kan få jobb här, erbjuder Hedda. Vill jag börja med att fylla på segerrottor i godisburken. Sedan ser Hedda att det är tomt i andra burkar också. Ville måste fylla upp på klubbor, geléhallon och lakritsremmar. Under tiden kollar Hedda vad som fattas ut i affären. Hon använder beställningsterminalen för att knappa in det som saknas. Legoriddare 7 stycken. Hedda tar streckkoden på hyllkanten och knappar in den. Tuschpennor 23 paket. Tussbollar 100. 3 pärlplattor. När hon är klar går Hedda till telefonen. Nu kan hon skicka beställning direkt från leksaksfabriken. Hon kopplar bara ihop beställningsterminalen. Men telefonen slår numret och trycker sänd. Superenkelt. Dörren får upp med ett brak. En man kommer rusande mot disken. Hjälp mig, flåsar han. Jag är desperat, lugnade sig Hedda. Vad är det som har hänt? Åh, det är katastrof. Min dotter fyller år imorgon, 5 år. Och jag trodde det var nästa vecka. Ingen fara, du kommer ju ihåg det nu, säger Ville. Då suckar pappan ännu mer. Visst kommer han ihåg flickans födelsedag, men hur ska han kunna hitta rätt presenter? Hur ska han veta vad en 5-årig flicka vill ha? Ville, ge henne en stol att sitta på.
sitta på. Ser du inte att han är jättetrött, säger Hedda. Sedan går hon ett varv i butiken och tänker, vad tycker du din dotter om? Vad brukar hon göra, frågar hon pappan. Åh, allt möjligt. Hon gillar att pyssla och hon tycker om djur. Ja, hon sin storebrors legolåda. Men han låter inte henne alltid låna den, säger pappan. Nu vet Hedda, hon och Ville plockar i hyllorna och återanvänder med femnarn fullt pappan. Han ser förvånansfullt på dem. Ett tjockt ritblock är alltid bra. Särskilt om du ger henne tuschpennor och tuber med glitterklister, säger Ville. Och en egen legolåda kanske. Det är Hedda. Det är mörkt. Kan vi pausa?